Flytvästen guppar på vågorna, berättar en historia ingen vill höra. En mamma avstod den till sitt barn, vars kropp gled genom bältet ensamt ut på havet. Modern tog simtag hon inte kunde. Gud, låt mitt barn få leva. Barnet flöt än när den sjunde vågen sköljde över dess kropp. Släckte ett liv som nyligen tänds. Kvinnan ser barnet som nyss tryggt vilat i hennes famn försvinna. Hon stillnar, låter vattnet dra henne ner, fylla tomrummet. Armarna famnar det som inte längre är. På stranden går en kvinna och svalkar sina fötter. Resan till värmen har varit lång. Hon tar upp en flytväst som glider upp på strand. Räcker den till mannen med kors på magen. Röda korsets arbetare tar västen. Lägger den på en hög som likt Babels torn sträcker sig mot himlen. Kvinnan tittar ut över havet. Ser en svart hårtofs blänka i vågtoppen. Graven har inget namn, inget kors. Är sista vilan för ett barn som knappt hann börja leva innan livet tog slut. Vem hörde flyktingens bön? Inte Gud, inte jag, inte du.